Johansson. Och sen är det då ballerinabruden Josefin Lundén. Vi passerar ut om Belvina, det går in på kanten. Eriksson har vi på femte plats just nu, men det är Söderberg och det är Johansson. Svara på ordning på maskin igen då, Jocke Söderberg. Melvina har problem med sin bil. Det blir inte går, det funkar inte alls för dem. Det är riktigt, riktigt tråkigt, utan den stannar ännu en gång då för Melvina. Det är någonting som inte stämmer där, och det var ju bränsleproblem, men det verkar vara någonting annat. Ballerina bruden som är Josefin Lundén.